Hej. Mitt namn är Kalle. Idag ska vi lära oss kunni. För att kunna kunni måste man helst kunna nolli och droppa switch. Okej, som ni kanske kan förstå så är kunni en blandning mellan nolli och droppa switch. Så ni kan ju själv föreställa hur det kan se ut. Men ja, i alla fall det ser ut så här. Okej. Så stansen. Man ska ha framfoten som en kickflip, typ som när man gör drop switch. Och bakfoten som en nolli. Fast i fake idag, så att det blir nolli fast det blir fake, för att det är samma sak nästan. Så ja, det är ju då du går till. Sen ska man göra en halv kickflip. Typ, och sen så ska man vända upp foten igen. Så här. Så ja. Okej, om man är riktigt cool kan man göra det ner för minrampen. Programmet presenteras av ULV. Kör fredagsmys nu! Okej, det var kunni. Man kan göra det på många ställen. Jag orkar inte. Vi ska filma annat. Det var kunni. Kör fredagsmys nu!